Kjell Karlsen var eldsjälen bakom nordnorsk travsport. Hästnäringen i Nordnorge var på väg att dö ut när Kjell Karlsen bildar Salten Travsällskap i Bodø 1975. Han skaffar flera välstammade kallblod och arrangerar istrav på sjöarna i trakten. Travsporten vaknar till liv igen och 1978 står ortens första landbana klar. Men Kjell Karlsens mål är att Bodø ska få en totobana. Som liten var hästen hans barnflicka. Från 70-talet driver Kjell Bodø Hästecenter, en aktivitetsgård där hans tävlingshästar får en vidare betydelse. Här är alla välkomna på slädfärder och ridturer och för att lära av den genuina hästkaren. Många utsatta barn finner också sin trygghet och tröst i hästarna här, precis som Kjell gjorde när han var liten. Idag drivs centret av hans son Morten Karlsen. Under 80-talet har Karlsens energi väckt liv i fler nordnorska travsällskap. Och i Bodø är han drivkraften bakom den nya 800-metersbanan på Bestemoränga. Håll ihop, sa han. Ha gärna olika åsikter, men bli inte osams. Och glöm inte att ha roligt. Samtidigt tävlade han över hela landet och visade att Nordnorge var på väg. I juli 1991 avgjordes så Nordnorges första totolopp just på Bestemoränga. Kjell Karlsen var framgångsrik både som uppfödare, tränare och kusk. Och hans engagemang och hans visioner har varit avgörande för travets utveckling i Nordnorge. Och för det belönades Kjell med det norska travsällskapets hedersutmärkelse. 2011 inviger Bodø-travet sin 1000-metersbana och premiärrundan körs av Kjell Karlsen och hans son Morten. Följande rikstotodag sätter banan omsättningsrekord och höjdpunkten är Kjell Karlsens ärelöp. Han får själv den äran att gratulera.